Din där längre fram och mer bakåtlutad. Bak med överkroppen då. Bak. Där någonting. Ska vi använda det som utgångsläge. Där Lova, det är läget som du har nu. Där. Nej, det var där ja. Där sitter den, den är perfekt. Och var in med rumpan och ut med överkroppen, så ja. Bra Lova! Ser det jättebra ut.